Nu kan ju ingen missa vilka fina stammispriser vi har. Så kände han i alla fall själv. Handlare Stig Olsson. Stig, ja? Det är någon kvinna här som söker dig. Jaha. Hej Stig. Syra. Det är allt sig likt, ser jag. Ja. Då är det väl bara att sätta igång och jobba då.